Hej och välkomna till dagens video. Åh gud. Jag är tillbaka då här på YouTube. Jag är typ lite sjuk. Eller inte, jag ser inte sjuk så, men jag är typ lite trött. Men jag vill säga jag är tillbaka på YouTube. Och ni undrar. Så. Nu ska jag tänka. Det här ska bli en video som jag säger. Det som kom tillbaka liksom. Jag liksom skaffar Fortnite. Eller som här Fortnite. Det vet jag, men som. Jag köpte skins, och det här är mitt main skin, Grimmy. Och liksom här är alla mina andra skins som jag har. Jag har den här snubben, så nu också. Den här snubben och massa mer, typ, vad är det? 33 skins. Och om jag skulle ha en skin kombo skulle det typ vara så här, vänta. Typ. Ja, så är den där. Men nu säkert, vad är där? Det här är min svetsklare. Jag vill säkert vara liksom, varför vill jag göra en video liksom nu? Jag kommer köpa material och sådär, men jag undrar säkert min tid. Alltså varför en video bara nu typ. Men det är för att jag skulle snacka om en viktig sak. Jag har varit ganska inaktiv på YouTube, det är typ 2 månader. Och nu tycker jag ska börja starta på YouTube igen, alltså lite mer seriöst. Alltså jag har aldrig gjort riktigt seriöst YouTube, så jag menar. Så nu kommer jag att göra en video typ en gång i veckan liksom, typ en Roblox video eller typ 2 videor. En Fortnite och en slumpig liksom för typ så. Och liksom. Så jag tror på att det kommer bli på torsdagen. Den här kommer komma på fredag, men alla andra kommer på torsdagar. Och det kommer bli kul och nice liksom. Så det är bara för så liksom. Hoppas att ni tycker det är kul och liksom. Så nu kommer vi lite mer aktiva, det kommer vara intressanta videor, det kommer inte längre vara så här riktigt battle royale.